God öldags, Kurbergs YouTube-kanal, Ölkanalen för ölnördar, kanalen som jag recenserar bira. Det är lördag natt, klockan är, nej, det är inte lördag nu, nu är det faktiskt söndag natt. Ja, det blir det, klockan är över 12, så att halv två på natten så ska jag dricka en bira, men så är det ju. Jag är ju en sån person som lever på nätterna. Kolla på en jävligt bra serie, det är så här, hur kan man säga, Bridgerton, den är bra. Vi återgår till Polen. Vi har Nepomucken, Sweet Dreams. Och Nepomucken, jag har druckit något från dem tidigare och de har alla varit jävligt bra. Det här är deras Sweet Dreams-serie och den här heter Beyond. Och det är en raspberry, en blueberry, en black currant. En chocolate, så hallon, blåbär, svart vinbär och choklad och almond säger de, så att mandel, Imperial Pastry Sour på 10%. Jävligt fin burk, bären, allting där. Bäst före 24.02.2023, så den är jävligt färsk tycker jag, för att den håller sig jävligt länge nu. Och innehåller en jävla massa grejer. Malt, raspberry pulp, blackcurrant pulp, laktos, blueberry juice, malt, dextrin, cocoa nibs, hops. Okej, det är humle i den, bra. Lactobacillus, natural flavor, ja. Det är typ lactobacillus, det är typ det som är filmjölk, tror jag. Kommer in på 10%. Det är... Det är galet faktiskt. Från Polen. Kostar 4,72 euro. Så ungefär 47 spänn. Ingen pant. Har inte skakat den här. Eller jag skakade den för typ en timme sedan. Och så lägger på en euro till då för frakten. Så den här skulle kosta då 57 spänn ungefär. Mörk, fin. Jag har druckit en del surisar på den här nivån. De har inte varit så här jättenajsa tycker jag. Tycker surisar är bäst när de är på runt 6%. 6-7%. Då kan de vara riktigt jävla najsa. De är fylliga, har mycket karaktär. Och liksom allt det där. Det här är på 10% så jag har väntat med att dricka den här. Jag har bara druckit en öl idag och det var för en timme sedan ungefär, eller två. Så att har den här alkoholsmak så kommer jag definitivt känna det. Och jag kan inget annat än att säga att jag troligtvis kommer känna den. Och gör jag inte det så är det magiskt. Återgår vi till ölen. Lila färgad, mörk, vinbärig. Två fingrar på en ljus lila skumkrona. Det är inte mycket bubblor där inte. Den är så hazy så att det är sjukt. Ser jävligt jävligt fin ut, måste jag säga. Den ser väldigt fin ut. En lila dryck med bra skumkrona som håller sig kvar. Det måste vara alla de där konstiga grejerna. Den här maltdextrin. Det är väl någon form av sötnings typ fruktsocker nästan. Ja, och laktos. Tar du doftar? Wow! Nu vart det sån där, då. Satan! Alltså... Vad var det de skrev? Raspberry, blueberry, blackcurrant, and chocolate, and almond. Jag får in vanilj. Jag får in... Något som inte ens finns med här. Jag får in fett med körsbär. Hallon. Men jag får in den här trevliga cocktailkörsbären. De här skrikröda cocktailkörsbär. Nötigt. Mandel. Jäkla bra mandel på den här. Syrligt godis.
Alltså det här är körsbärsbomb ju. Det här är en riktig cherrybomb. Alltså shit, min tjej ligger och sover. Jag vill nästan bara väcka henne och ge henne det här. Men jag kan inte väcka henne 1:30 på natten. Alltså det här doftar ju fucking grymt. Vi dyker in och ser vad den här har att bjuda på. Alkohol, jag förväntar mig fortfarande alkohol, så kör, skål. Säga. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså jag hur ska jag kunna köpa öl från Sverige när Polen levererar såna här öl? Det här är alltså en 10-procentare. Jag borde känna alkoholsmak. Jag gör inte det. Förstår ni vad jag säger? Det är en 10-procentare. Jag känner inte alkoholsmaken alls. Däremot känner jag värmandet. Jag känner att den värmer. Den värmer på. Bara det är magiskt. Det är allt jag har att säga. Bara det där är magiskt. En halv liter av magisk juice är det här. Alltså, jag säger nu, Kuru Beer approved. Rakt av. Ni fattar vad det betyder. Det här är minst en fyra. Minst en fyra. Så jag vet inte var jag ska börja. Vi tar några klunkar till. Bara njuter. Okej. Nötigt. Sött. Fett med blåbär. Det här är blåbärspuré. Det här är blåbärssaft. Okej? Blåbärssaft. Vi har hallon där, men blåbären verkligen tar över. Blåbären tar över maximalt. Hallonen är där. Drar till lite syra. Vi har hallonen där. Och drar till lite syra, det sa jag. Blåbär, hallon och så svartvinbären. Svartvinbär, jag älskar svartvinbärssaft. Okej. Ekologisk änglamarks svartvinbärssaft. Dunder. Smakar jättebra svartvinbär i den här. Den drar till liksom med en bra syra. Men även mörk bär, alltså den är mörk syra, mörka bär. Syran är inte jättehög, men den finns där. Den är inte superhög. Det här är verkligen en smoothie. Det här är alltså en smoothie pastry sour, enligt mig. För att det här är ju inte en Berliner Weisse. Absolut inte. Det är inte ens en fruktig Berliner Weisse. Det här är alltså. Det här är smoothie-nivå. Okej? Okay? Rent av smoothie-nivå. Och jag får in den där körsbären. Alltså, av den här blandningen så blir det körsbär. Och jag dricker den här. Och det här är 10%. Jag dricker den som att den. Ni förstår, den här är farlig. Livsfarlig, alltså du kan dricka den här 10%, ger den till någon och den dricker den här. Kommer inte fatta att det är 10%, alltså det här är magiskt. Och det här är helt sjukt alltså, den är sjukt bra. Sötman är hög tycker jag för att vara en. Det är ju en pastry sour, men den är suris med hög sötma. Den är som en koncentrerad blåbärssaft, koncentrerad fruktpuré, koncentrerad hallon, koncentrerad alltihopa. Men ändå att det inte blir för mycket. Den är maxad. Fylligheten är inte max. För att vara 10% så tänkte jag att den här skulle kunna vara jättefyllig. Men jag drack ju den där bananen. Den här med banansmoothie som jag drack på tidigare klippen om ni tittade. Det var någon där med banan och grejer, den var faktiskt mer fylligare än den här tyckte jag. För att de hade tryckt in banan. Riktig banan. Så den är ju inte på den nivån. I fylligheten. Men den är ju såklart fyllig.
Men inte det fylligaste som finns av 10%. Ja, det finns en liten lätt beska. Grejen med de här är, jag älskar att de skriver att de har lagt in humle. För jag tycker att all öl man dricker, även om det är en sur öl, den ska innehålla humle. Alltså det bara är så, det ska finnas en humle. Lite av den. Någon form utav humle. För humle är för mig en del av ölen. Det är vatten, jäst, kornmalt och humle. De har humle. Sen har de lagt in maltdextrin, det är väl någon form utav socker och sen även laktos också. Så att den får en bra mouthfeel av den, maltdextrin, okej. Okay. Det är två lite ljugiga grejer, men laktosen kan acceptera. Maltdextrin, okej, okay, ni lägger in det, men ni har försökt att göra en dunderöl. En öl som är dunder utan att folk ska behöva bedöma dem utifrån massa ingredienser. Men det spelar faktiskt lite roll ändå. Jag tycker att den här är en amazing öl. Alltså den här ölen är superhög drinkability, superdrickbar. Jävla mycket frukt, kanske inte den absolut suraste, det är den inte. Den är typ lätt till medelsur tycker jag. Typ där, mer mot medelsur, men den är fortfarande ändå lätt. Den kunde ha varit mycket surare. Den är som en riktig dessert stout, pastry. Den är nötig. Det här är som en kaka, det här är som en tårta, det här är som en frukttårta, syrlig smoothie. Den är som en sorbet. Sorbettårta med lite gräddighet också. En fantastiskt jävla bra öl. Jag är jävligt nöjd. Det här är en jättebra öl. Och jag blir bara så här. Jag tänker hela tiden. Jag har tappat lite intresse på att köpa öl från Systembolaget faktiskt. Jag har blivit lite så där. Hur kan jag beställa öl från Systembolaget? Det känns. Det börjar. Förut jag brydde mig inte. Jag beställde öl. 40, 50, 60 spänn. 70 också. Ni vet själv. Verdant. Jag kunde beställa 80, 90 kronors öl på Omnipollo. Glöm att jag kommer göra någonsin kommer göra det. Jag kommer bara köpa öl från Systembolaget nu när de gör på släpp. Och sen på typ Stigbergs, Overbrewing, Dugges, Apex. Möjligtvis Omnipollo kanske. Om den inte kostar typ hur mycket som helst. Men typ alla typ Göteborg-bryggerierna och sen några lite här och de bästa i Sverige enligt mig. Jag kommer inte lägga någon extra krona på någonting annat. För jag tycker svenska ölen har blivit alldeles för dyr på grund av våra skatter. För att när man dricker såna här öl som är typ, alla är minst 4, 4,25, 5 år nästan. De alla är nära 5 år hela tiden. Den här för mig, det är fan i mig nästan en femma. Den är nästan en femma, men den är inte riktigt där. Det är mycket ljugingredienser som jag säger. Men den smakar ju amazing. Hade det kanske varit lite mer syrlighet på den. Av något slag, lite mer syrlighet. Det finns syra där och den är kvar fortfarande. Det känns som en liten konstgjord syra. Kanske det är den här lactobacillus. Kanske, som lite det man kan få filmjölken. Det är så här. Det är ju en bakterie som de har lagt in i den här. Så att grejen är med lactobacillus. Bara för det är ju en bra bakterie. Alltså, alla de här lactobacillusarna, det är bra för din mage. Så på ett sätt så är den här lite bra för din mage. Alltså jag säger inte det, det är 10% alkohol. Det är inte alls bra för din mage, men den är superbra. Jag kommer lägga mig på en. Ni kanske kan gissa det. Jag är nästan på 5. Så det här blir ju. Vad gissar ni på? Tänkte ni att jag kommer ge den 4,75? Ja, jag kommer ge den 4,75. Det här är mycket väl godkänt. På väg att bli exemplariskt dunder. Visa vad polska öl. Att de gör grymma jävla öl. Och det här är som sagt. Det här är inte bara en öl. Det här är någonting annat. Och du får verkligen den här blåbären, hallon, söta mandel. Alltså den är nötig. Och den här är cherry. Hallon, lite svart vin. Alltså shit. 4,75, mycket väl godkänt plus. Vad ska jag säga? Jag kan bara säga att köp dessa typ av öl från Nepomuken. Nepomusen. Brewery. Fantastiskt jävla bra öl. Jävligt god. Dream, Sweet Dreams. Eller vad heter den?
Beyond, Sweet Dreams. Den är verkligen Sweet Dreams. Den är nästan en femma. Så är det. Hoppas att ni kanske får möjligheten att dricka en sån här någon dag, för att de är bra. Det här var jävligt bra. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Och kom ihåg, stay safe och nu dreglar jag. Jag ska gå in och kolla på TV nu. Stay safe och ta hand om er, så ses vi. Skål.